Hallå eller, här kommer sista uppgiften, nummer 29. Det här är för dig som hinner med och kanske inte hinner skriva provet på tisdagen också. Då har du chans att visa att du kan någonting som handlar om volymberäkning, volymintegraler. Och uppgiften ser ut så här. Vi har en funktion av x och y, av två variabler alltså, som är 1 delat med x gånger y. Så vill vi veta hur stor är volymen under funktionsytan på den rektangel som beskrivs av x mellan 1 och 2 och y också mellan 1 och 2. Svar med 3 decimaler. Alright, då kör vi. Bort med den. Fram med den. Uppgift 29. Får vi se. F av x, y lika med 1 delat med x, y lika med, jag tänker skriva som x upphöjt till minus 1 gånger y upphöjt till minus 1. Det blir lite rättare för mig då. Volymen ges av dubbelintegralen från 1 till 2 i båda riktningarna. Det är lite snällt. X upphöjt till minus 1 gånger y upphöjt till minus 1. Dx, dy kan vi ta. Du hade kunnat vända på dem också. Det spelar ingen roll. Så länge du växlar integrationsgränsen också. Vi kollar den inre integralen här först. X upphöjt till minus 1 gånger y upphöjt till minus 1. Dx lika med. Och här kan man vara så fräck egentligen att man flyttar ut det här y upphöjt till minus 1. För det är en konstant. Och sen så tar vi och integrerar den här andra historien. X upphöjt till minus 1. Integralen för det blir alltså vad då? Ln x. Egentligen beloppet x. Men eftersom vi har x mellan 1 och 2 så behöver vi inte bekymra oss om sådana saker. Lika med y upphöjt till minus 1. Gånger vad då? Sätter in 2. Ln 2. Minus ln 1. Sådär. Och vad har vi här då? Ln 1, det är ju 0 faktiskt. Så det här är y upphöjt till minus 1 gånger ln 2. Okej, då har vi första integralen. Då testar vi den andra då. Tar det här värdet, y upphöjt till minus 1 gånger ln 2 dy. Då har vi gjort den delen av det hela. Låt mig ringa in det här i, rama in det i grönt faktiskt. Oops, det gick inte så bra. Det får duga. Vad blir det här då? Jo, det blir, igen, här har vi en konstant. Vi flyttar den utanför, ln 2. Gånger integralen för y upphöjt till minus 1. Det blir ln y. Och igen, beloppet y egentligen om man vill vara noga. Men y ligger mellan 1 och 2 så är det lugnt. Lika med ln 2 gånger ln 2 minus ln 1. Och igen, ln 1 är lika med 0. Så här är det lika med ln 2 gånger ln 2. Där. Coolt. Så det här blir vad då? Svar. Volymen är ln 2 gånger ln 2 volymenheter. Eller om vi tar och slår det här på en räknare och ser vad vi får numeriskt. Jag tror det står att man kan svara med 3 decimaler. Jajamän. Ln 2 i kvadrat blir 0,48 ungefär. 0,480 volymenheter. Så, ja, det var det. Hoppas det här kändes görbart. Vi ses i en annan video i en annan dag. Hej då!